Hej, jag heter Bernt Hermele och är författare. Idag tänkte jag att vi skulle prata om erfarenheter, egna och andras, av hur det är att samtala med överlevare. Vi har i tidigare avsnitt berättat om intervjuerna, att de gjordes i form av enkäter och inte av samtal. Fördelarna var att berättelsen blev linjär, det vill säga den gick från A till Ö, och berättelserna blev jämförbara sinsemellan. Man tyckte uppnå en viss form av vetenskaplighet med hjälp av de här enkäterna. En av utfrågarna, David Boulder, satt till och med bakom intervjupersonerna så att de inte skulle påverkas av hans reaktioner. Tidigare poängterar man också vikten av att hålla sig till objektiva fakta. De intervjuade instruerades i en del fall att inte uttrycka sina känslor utan bara att hålla sig till fakta. Idag har vi allt mer gått från objektiva fakta till subjektiva känslor. Det var lite om hur man gör. Nu till vem är det som får göra sådana här intervjuer? I flera fall så intervjuades judiska överlevare av andra judiska överlevare. Det ansåg man var en nödvändighet. Ibland tyckte man att det räckte att det var en jude för att få intervjua en överlevare. Men vi har också exempel på när icke-judar intervjuat överlevare. Till exempel Gunhild Tegen som vi har mött i tidigare avsnitt. Själv så har jag genomfört 130 samtal i podden Överlevarna. Jag tänkte dela med mig en del av mina tankar från det arbetet. Den första frågan som rör minnet, denna vanskliga vägvisare. Och den frågan lyder så här, behöver ett minne vara sant? Ja, i den meningen att den som berättar givetvis ärligt ska försöka komma ihåg sina minnen. På det sättet ska det vara sant. Men om intervjun görs en vecka senare så har berättelsen för det mesta förändrats. En del nya minnen flyter upp medan andra hoppas över. Jag som intervjuare har inte som uppgift att vara någon slags faktagranskare utan jag ska vara en lyssnare. Hur får man då igång ett samtal? De tre viktigaste sakerna för ett lyckat samtal är att lyssna. Lyssna och lyssna. Man ska givetvis vara förberedd, men ofta är de enkla frågorna de bästa. Vad hände sen? Vad är ditt första minne? Såg du det här själv? Vad hände sen? Jag siktar alltid på att försöka få till ett samtal, inte en intervju. Jag tycker inte man heller behöver vara rädd för om det uppstår en paus under samtalet. En tystnad kan ju ofta säga mer än 10 minuters oavbrutet prat. Jag brukar stanna upp vid pauser så att de får sjunka in hos lyssnaren. Det kräver lite is i magen förvisso, men har man upptäckt tystnadens magi, då vill man använda sig av den om och om igen. Jag försöker använda mig av öppna frågor istället för ledande. En öppen fråga låter så här. Hur var din barndom? En ledande. Var du mycket ensam som barn? Jag tycker också att man ska våga chansa under ett samtal och därmed också våga misslyckas. Den som vågar chansa belönas ofta rikligt. Låter man intuitionen styra ens frågor så väntar ofta fantastiska berättelser på andra sidan. Jag använder gärna humor, skratt men också gråt i ett samtal. Det passar inte för alla men jag gillar det. Jag letar efter det som berör mig och jag vet nämligen att om jag blir berörd då är det flera som blir det. Det var lite av mina erfarenheter. Nu till Studs Terkel, den berömda amerikanska journalisten. Han förklarade en gång sin arbetsmetod så här. De måste tro att du är intresserad. Om du intervjuar en författare, då måste du ha läst boken noga. Men om personen är anonym, kanske en snickare, då börjar jag med att ställa några frågor om hans liv. Och medan han berättar så lyssnar jag intensivt. Jag har inga skrivna frågor. Det är ett samtal, inte en intervju. Jag frågar, vad hände sen? Oj, verkligen? Vad gjorde du då? Vad hände sen? Och så är samtalet igång.
Ungefär som du satt med en kompis över en kopp kaffe eller ett glas vin. Det måste vara informellt och väldigt lättsamt, och på så sätt rullas historierna upp. Om man vill lära sig att bli en bra intervjuare, då ska man lära sig av de som är bäst på det, nämligen barnen. Ungar kommer alltid med de smartaste frågorna. Frågorna som förvandlar en överlevare till en människa. Frågor som överraskar. Vår gamle vän Henry Greenspan pratade ofta inför barngrupper, och han brukade berätta om Aggie Rubin, en överlevare som han känt i många år och som han intervjuat många, många gånger. Efter föredraget så kom ett av barnen fram. Hon hade en fråga. Jag undrade vad hon ville veta om denna överlevare, men istället så ställde hon en fråga jag aldrig tidigare hört. Hon frågade: vad har Aggie för hobbies? En enda liten fråga förvandlade Aggie från överlevare till människa. Jag tänkte som vanligt avsluta med att läsa en bit ur Hanna Dahlgrens berättelse, hämtad ur boken Överlevarna, röster från förintelsen. I Auschwitz var jag till slutet av november 1944. En dag blev det en extra appell. De sökte folk till en ammunitionsfabrik i Malchow. Och det låg vid koncentrationslägret Ravensbrück i Tyskland. Jag blev utvald som en av de friska. Egentligen en omöjlighet, eftersom alla som kom till Auschwitz bara skulle kunna lämna lägret genom skorstenen eller röken. Det var märkligt att placeras på ett tåg där man kunde sitta och där man tilldelades en bit bröd och margarin. Annars fick man antingen bröd eller margarin, aldrig tillsammans, så man var utvald. Men när jag kom till Ravensbrück hade jag bölder under armarna. Vi skulle gå igenom en ny selektion, men med bölderna skulle jag inte klara mig. En flicka som jag kände från fängelset opererade mig med en bit fönsterglas, och det gick bra. När vi stod uppställda blev flickan framför mig framkallad av lager äldste, och hon delade ut flera batongslag. Sen var det min tur, men istället för batongslag så sa lägerchefen till mig att följa med. Jag skulle elda hemma hos henne och sanda gången utanför så att hon inte halkade på snön. Hon stod och tittade på medan jag sandade, och jag gjorde ett mönster i snön. Hon tyckte att det blev fint. Och så sa hon att jag skulle anmäla mig för tjänstgöring i SS Schalleküche, där man beredde grönsaker. Jag fick skala potatis. Då hade man tillgång till salt, och med salt kunde man dölja skabben mellan fingrarna.